like hejsan allihopa och välkomna tillbaka till den här videon med Mr. MP och Kille Dill. Yep. Vi ska göra en, vad kallar man det, läsk-challenge. Vi ska se vilken man klarar bäst av med ögonbilden. Och Christian ska göra den på mig för en gång på hand innan. Och det kommer ut på hans video, Kille Dill. Yep. Så kolla då. Ska vi köra igång? Kan vi göra? Ska du lägga den runt mitt ansikte och knyta, för det kan inte jag själv. Knyta, hur var man knyta? Du ska bara knyta. Hårdare knyter du bättre, mindre sällan. Du ska bara se här så du inte ser någonting innan du... Jag ser ingenting, jag ser bara på ordet. Ser bara på ordet? Ja, men det är inte så mycket så jag ser läsken. Ja, nu ser jag till mig ovanför. Vad ser du ovanför? Ja, där, för den har jag sinkt ner så där. Den klart som den. Nu ser jag nästan ingenting där. Jag har stått och får inte knyta min näsa. Jag bara ska känna lukten på mig, lukten på fan det. Ja, absolut. Så vad säger du, är du redo? Vänta. Så. Kör på. Så, då tar vi den första drickan, så ska vi se här nu. Tar vi den här. Vad ni nu ser. Så är det lite första glaset. Så, står vi den där borta. Just det som jag sa i min video, att det är inte så himla lätt när man har ögonbilden. Man tror att det ska vara lätt, men det är det inte. Mm. Så jag ska ställa en dryck, men får se den där borta. Christian, kan du dra upp det lite så jag kan få lite lutt i näsan? För den sänker sig, så ska jag så. Du ser jag ingenting där. Nej, jag sa bara mina händer. Alltså nere i jämnäsan. Jämnäsan? Ja, jag ser ingenting. Alltså. Så testar vi nästa. Jag vill bakna lukt också. Tar vi nummer två. Det var inte så god, va? Fy! Så jag tyckte att det var så god. Där. Det var inte min smak. Så tar vi och häll upp nästa trycka. Så vi den här lösningen där. Så tar vi nästa. Får vi se om man kan... Här. Jag har känt den lukten någonstans. Är det samma? Nej, tusan, jag tar inte samma. Jag tar faktiskt dock i. Det luktar fram precis som någon annan. Ja, vissa läsk har faktiskt samma lukt som vissa har. Det är det man blir lurad på. Smaken är inte detsamma. Så tar vi
se om vi kan den här smaken. Det har jag aldrig lutat innan. Jag har lutat tuggummi. Jag har lutat tuggummi bara. Så tusen kan jag ha gett ett tuggummi. Jag har drickit bara tuggummi då, eller så. Då har jag mig i närheten. Det kan inte smaka då. Där vi tar nu. Jag kan också påpeka så här att när vi har klarat det som har minst fel, den kommer vi faktiskt ta och göra straff på. Jag vet inte exakt vad straffet blir, det får vi se. Sista drickan den här då. Ja, kan du ta en glas gud? Då får vi se om vi kan den smaken. Så det luktar. Jag tror att du luktar väl illa. Så, det var alla vi gick upp på den här. Och nu har jag satt upp dem i ordning så som jag har tagit det. Allihopa. Så du ska få smaka på den första. Då ska vi se om vi kan. Jag blir svettig. Du är svettig där. Är det bara för det svårt eller? Nej, det är jag menar. Du får den första här nu. Den som du smakade först på. Ska du säga vad det är, vilken du tror det är? Smakar lite citrus. Sprite. Simon. Ja, det var faktiskt rätt. Jag kan säga så här. Den var äcklig. Den som du har rätt. De som du har rätt kommer stå framför dig. De som du har fel kommer stå borta vid mig. Okej. Okay. Då tar vi nästa. Och det var nummer 2. Annorlunda lukt. Luktar som tjugomi. Kolla tuggummi. Okej. Det luktar som vin. Vin? Har du nu konstig smak på konstig luktsin? Tyst bara. Det är fast jag får klara lite vin. Om det är rödvin eller vitvin. Alltså, jag kan få två stycken i huvudet. Och vilka är det? Antingen så är det kola vanilj. Eller så är det kola cherry. Okej. Okay. Får vi bara se vilken du gissar rätt på.
Nu har jag två då. Nej, kan också på den där Red Bull. Ja, jag tror Cherry. Du tror Cherry? Ja. Jag kan säga att det är också rätt. Du som säger att du är ett sinne. Ja, men det luktar vin. Att det luktar vin blir faktiskt lite roligt. Det kan jag vara med om faktiskt. Ta din nummer tre. Jag sa det ordning så som du har drickit också. Lukta piss. Oh. Det kan ju inte vara god. För jag vill inte dricka piss. Det, jag har fan inte pissat i glaset där. Många dagar. Vad fan är skit? Ja, vad kan det vara? Nej, jag måste fan gissa. Antingen Red Bull eller Trocadero. Fan. Red Bullen. Alltså Simply Cola Red Bull? Ja. Yeah. Det var faktiskt fel. Fan! Vad fan var det för en då? Ska jag säga vilka det är? Ja. Yeah. Det var Trocadero Zero. Ja, fy fan vad det smakar skit. Ja, det är ju faktiskt det är Zero ju. Det är ju sockerfri. Det var bara skor. Alltså, du kan säga vanliga bättre. Ja, tar vi nästa du drack. Ja, vi kan den. Ja! Jesus! Sen skrämma dig och ta mig. Det var rätt faktiskt. Det var äckligt. Vill du ta en Cola Zero? Jag har inte storkörs det. Okej, tar vi nästa du drack. Det är de glasen som du har redan tagit. Jag ska titta bakom lite. Titta bakom som du har tagit. Vad är detta för någonting? Ja, vad kan det vara? Jägermeister. Jäger! Okej. Dagens sprit här. Fy fan, det smakar citron. Citron? Vanilj. Vanilj? Ja. Det var faktiskt fel. Vad fan var det för en då? Det var Simply Cola från Red Bull. Ja, det smakar från vanilj. Det kan bero på för att i den här... Ja, du får inte läsa den nu. Ja, det stod innan vad det var för någonting. Tar vi näst sista här. Är det näst sista? Det är näst sista. Ja, gud. Ska vi se vad jag kan det? Kom av från detta. Den luktar nästan ingenting med den. Ja. Ja, så jag kan inte få något dukt tillstånd från den. Jag kan fan inte komma ihåg vad det är för något. Jag har smakat innan, vet jag. Ja, det vet vi faktiskt. Är det vanlig cola? Det kan jag inte säga, du måste ha ett svar. Ja, jag gissar vanlig cola. Det är faktiskt rätt. Yes! Det är vanlig cola. Ignor! Än så länge så har du fyra rätt faktiskt.
Det var fan mycket bättre än vad han hade. Ja. Så här har du sista glaset. Vad fan det var? Där. Alltså. Vi ser om vi kan den här. Det är lite skumt. Ja, det är lite skumt för det. Har det kommit någonting i? Ja. Vanilj, kolla. Det är faktiskt ett. Är du farlig? Ja, du är farlig, men du kan... Yes! Ah, för mina ögon. Så det är så du hade fett, och det var Simply Cola från... Två stycken? Och Red Bull, ja. Och så tog jag det och Zero Sugar. Det var nog två där. Alltså, fett. Du måste ta straffet. Ja. Jag slapp. Men det kommer vi ta på min kanal. Det tar vi på hans kanal och hans straff. Inte rör Mattias. Nej. Nej, men när det kommer... Det är för att de har kommit ut i ljuset. Ja, när de har kommit ut i ljuset direkt efter man har tagit... haft ögonbilder på sig så länge så... Då brukar det komma fram tårar. Som ni såg nu har jag haft i alla fall... 6. Nej. 7. 2 utav 7 fel. Vissa var helt okej, vissa var dåliga. Men, ja. Prova hemma visst det är din bild då. Ja, det är faktiskt kul sport. Så, prenumerera. Och kom ihåg att tryck på lilla ringklockan i hörnet. Jo, gilla, dela och tumma upp eller tumma ner. Så ses vi i nästa video. Hej då! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.